Tjena livet. Nu känns det faktiskt lite bättre måste jag säga. Ja, det var en deppig video den förra faktiskt. Väldigt deppig, men det tänker jag också så här. Det är ju så livet är. Livet kan inte alltid vara på topp. Man måste vara där nere och grotta i liksom långt ner för att kunna ta sig upp, för att skina. Och när man är där nere och grottar så ser man också vilka som finns där för en. Så jättestort tack till allihopa som har varit snäll och sänt lite styrkekramar. Det hjälper mig väldigt mycket och jag blir rörd av allihopa. Men nu är det faktiskt så att menstruationen startade av sig själv. Så jag slipper de här pillerna. Så det känns faktiskt jätteskönt. Då slipper jag liksom 10 dagar och sen 10 dagar till med sprutor sen. Så att nu är det så att jag fick igång den idag, vilket innebär att imorgon ska jag ta första sprutan. Och jag tänkte att vi ska försöka köra det här så att jag ska försöka filma när jag tar sprutorna och förbereder dem liksom och sådär. Så får ni vara med. Men imorgon tar vi första sprutan tillsammans. Det blir bra. Så vi ses snart. Tjabba. Nu är det dags för första sprutan. Och jag tänkte att jag skulle försöka visa första gången i varje fall hur det går till och vad det är för spruta och hur man förbereder den. Så vi är redo. Men först lite känslor. Jag är lite nervös just för att det är Australien. Men jag tänker att det kommer vara värt det till slut. Så att man måste ha lite vinnarskalle om man ska ta sig något av livet. Så jag tror det blir bra. Jag är ändå taggad men lite nervös. Så nu kör vi, tänker jag. Nummer 1. Så har vi ju sprutan här. Den ser inte så himla... Man ställer in den i enheter, så som en insulinpenna ungefär. Man kommer sätta fast... Oj, oj, oj. Nervositet. Man kommer sätta fast en liten sån här kanyl. Där det är en liten sprutspets. Och jag kommer sätta den i magen, som sagt. Men först måste man sprita. Så nu har jag spritat och sen är det bara att fästa den här tills det klickar, och det gjorde det. Sen tar jag bort fodralet. Fodral 2. Och här har vi lilla nålen. Den är inte så stor. Och så skulle man trycka så att det skulle komma lite. Och det gjorde det. Så sen är det bara att ställa in på 150 enheter och sen är det bara att smaka in den i magen. Ja, då kör vi. Spruta nummer 1 klar. Check. Då var det dag 3. Jag har ju tagit 2 dagar nu med Bufola, 150 enheter. Och idag ska jag ta den sista med 150 enheter. Imorgon ska jag snäppa ner och ta bara 125. För att, ja, man ska väl inte boosta alldeles för mycket. Och på fredag ska jag faktiskt köra ett blodprov och ultraljud för att se hur allting ligger till. Och då ser man också om man ska höja och ta 150 igen eller om man ska behålla på 125 enheter. Så vi får se då hur det går, då ser man också hur många äggsäckar som är mogna och liksom, som börjar liksom växa. Och på den dagen på fredag ska jag också börja ta, eller kanske torsdag jag ska börja ta liksom det här organolutranet som gör så att de håller fast, så att de inte släpper nu, för jag vill ju inte tappa all de här. Men grejen är nu, det som har känts, det är att magen är ganska spänd. Jag känner ändå att det är ju någonting som händer. Jag känner mig typ lite vätskig.
lite öm här och där på liksom nedre delen av buken, precis liksom vid ljumskarna typ. Kan även känna typ att känner mig typ lite svullen, typ vid typ bystområdet, kan jag nog känna mig ganska svullen. Humöret går lite upp och ner. Jag är glad i ena sekunden, jag är ledsen i andra. Sen är jag väldigt tacksam mitt i allt och lite irriterad. Så att det går lite upp och ner och ibland bara plan. Ibland ni vet när man bara vill sitta och kolla ut genom fönstret och njuta av att se fåglarna flyga typ. Så att det är väl lite blandat. Men det går ändå bra. Men det känns i magen, ska vi säga. Det är ganska onajs. Men det är för en bra sak. Det är för en bra sak. Så jag tänkte att vi tar tredje sprutan. Ja, dag 5 är det nu. Idag ska vi ta 2 sprutor. Vi ska alltså fortsätta med befolan, den som gör så att äggen blir liksom mogna. Det är därför jag liksom, det är därför det spänner så mycket i magen, för att äggsäckarna blir så himla liksom vätskefyllda. Så att det spänner liksom neråt i magen. Och de fortsätter man ta i alla 10 dagar. Men idag ska jag också ta organotran, som gör så att de där äggen håller sig kvar, så att de inte släpper. Och därför blir det 2 stick i magen idag. Så att, men det är ingenting speciellt som har hänt. Det är fortsatt spänning i magen. Man vill gärna liksom ligga plant. Man vill gärna inte sitta. Det är ganska obekvämt att sitta och ha byxor på sig. Men det spänner lite, man mår lite illa. Men annars, inga tokigheter. Vi får se vad han säger imorgon när vi ska ta när jag ska ta ultraljud och blodprov. Och då får vi se om det har utvecklats som det ska, eller om man ska höja dosen, om man kan plocka ut dem snart. Så det är typ det. Men vi tar båda sprutorna ikväll. Nu är klockan 9:50 och vi ska gå och ta blodprov. Jag fick med mig en liten lapp där det står vad jag ska ta. Så är det någon som ska pilla in en liten nål i armen och få se hur det ligger då. Och sen blir det ultraljud. Det blir spännande. Jag är lite nervös. För att jag är nervös för att det inte ska ha hänt något med kroppen. Men det tror jag ändå, för att magen har ju ändå reagerat. Men man är alltid nervös att kroppen aldrig samarbetar. Så att vi får se. Där, nu sitter vi på Livio. Jag har tagit blodprov. Lilla armen. Jag fick inte filma där inne. Men vi får se vad de säger nu. Sådär. Då har vi varit på ultraljud. På höger sida så hade jag 6 stycken äggblåsor som var... Ja, de var bra tyckte han. Och så på vänster sida hade jag några fler. Jag har fotat lite grann, så jag kommer lägga upp lite... Liksom, foton hur det såg ut. Men han var hoppfull. Så förhoppningsvis så ska det gå bra hela tiden, och då får vi köra äggplock nästa vecka. Så det blir bra.